Oxana Wilhelmsson upplever att medievärlden påverkar människor för mycket och har gått överstyr. Därför håller hon och Christian Schippen Wilhelmsson sina barn borta från sociala medier. Jag är så glad att jag håller mina barn så långt borta från media, skriver Oxana i sin blogg. Christian Schippen Wilhelmsson Vilhelmsson och Oksana Wilhelmsson firade tidigare i år sex år som gifta. De har tillsammans tre barn, Lennox Naomi och Leon Prince Wilhelmsson. Hon tycker absolut att man får dela med sig av äventyr, intressen, resor och kläder. Men man måste nog tänka sig för lite för att måla upp den perfekta världen eller livet som många gör. Det skriver hon på sin blogg.